Mitt namn är Elena Tseli och jag har tänkt att vi ska titta lite på ett bildspel som jag tänkte sätta igång alldeles strax. Men nu har ni sett mig så här, så ska vi se om tekniken är med oss när jag delar bildspel. Så. Den skärmen. Nu ska jag höra med Astrid om det är så som vi har testat. Det ser bra ut. Ja, vad bra. Okej. Okay. Första svårigheten avklarad. Då tänkte jag ju bara säga kort att idag så ska jag presentera för er några av delstudierna i ett större projekt som vi kallar ERIS. Och framförallt de delstudier som vi har kunnat genomföra tack vare ert bidrag. Jag är lektor vid Högskolan Dalarna och jag delar också min tid med Karolinska Institutet där jag är biträdande lektor. Och jag tänkte ungefär lägga upp min tid så här. En liten introduktion och bakgrund till det här ERIS-projektet och sen gå in lite djupare på de två delstudier som vi kallar validerings- och genomförbarhetsstudien. Och de resultat vi har där. Och sen lite grann om övriga bitar i ERIS och vad vi ser framåt i pipeline. Men vem är då jag som har blivit inbjuden? Jag är legitimerad sjukgymnast. Och har jobbat många år som lärare på fysioterapeutprogrammet vid Karolinska Institutet. Och mitt intresse för smärta och långvarig smärta började egentligen redan när jag jobbade kliniskt på en rehabiliteringsmottagning vid Huddinge sjukhus som det hette då. Jag vickade där under en period och tyckte det var väldigt svårt och spännande. Sen har jag jobbat då som lärare och undervisat i väldigt många olika sammanhang runt smärta, bedömning, behandling. Så ämnet ligger mig verkligen varmt om hjärtat. Och för några år sedan så fick jag möjlighet att gå en forskarutbildning och doktorera också inom området smärta. Och framförallt rehabilitering vid långvariga smärttillstånd inom multimodal rehabilitering. Som ju är, kan vi väl säga, kanske den mest komplexa, avancerade behandlingsformen som vi har idag vid svårartade och långvariga smärttillstånd. Och precis när jag var färdig med min avhandling då fick jag chans att kunna forska vidare på det här området genom att det dök upp en forskarplacering vid Högskolan Dalarna. Och jag ska bara ta flytta lite på den där. Och det som händer vid Högskolan Dalarna, det är att det finns en forskargrupp som vi kallar DU, Dalarna University Pain. Forskargruppen har sedan några år tillbaka just gått in ganska brett och djupt på området smärta. Från olika infallsvinklar och angreppssätt försöker vi belysa uppkomstmekanismer, problem, följder och behandlingsmöjligheter. Så det finns väldigt mycket som sker i den här forskargruppen. Men ungefär när jag var färdig med min avhandling, då utlystes alltså en forskartjänst på 2 år, en postdoc. Och jag sökte den och jag fick den. Och lönen som då ligger bakom den här forskartjänsten, den är finansierad av Personskadeförbundet RTT. Och det är mycket pengar. Och pengarna går i huvudsak till att finansiera någons tid att jobba i ett projekt. Och sen går det också en del till högskolan för, vad ska man kalla det, administrativa kostnader. Men det här var det projekt som ni beviljade forskningsbidrag till. Och nu tänkte jag berätta lite mer om ERIS till er. Och ERIS då, vi kallar det så. Det är ett forskningsprojekt som startade ungefär 2018. Och det står för e-visualisering av fysisk aktivitet och smärta.
Och E brukar ju handla om någonting som är liksom den nya teknologin och visualisering, att man ska kunna se både sin fysiska aktivitet och sitt mående, sin smärta. Syftet med det här forskningsprojektet är att utveckla, validera och utvärdera ett nytt sätt som vi har att främja och individanpassa fysisk aktivitet hos patienter med långvarig smärta som deltar i ett multimodalt rehabiliteringsprogram. Projektledaren är Linda Wixner som vi såg på en bild alldeles nyligen. Hon är docent vid Högskolan Dalarna och det här är ett projekt som löper över många år och innehåller många delstudier. Vi är uppemot 10 personer som aktivt forskar i projektet och en doktorand som är anställd för att, kan man säga, följa det längs hela spåret genom alla delstudier på heltid i princip. Vi har också finansiering från andra stora finansiärer. Fort och Vetenskapsrådet har också gått in och bekostar delar i det här projektet. Och jag tänkte strax visa en film som lite kort beskriver EVIS. Men först lite om bakgrunden, tänker jag, till själva projektet. Och det ena är ju att vi vet att personer som har långvarig smärta skattar sin fysiska hälsa som väldigt låg. Vi vet att det är svårt att få till ordentligt med fysisk aktivitet när man har ont. Dels i det akuta skedet men även vid långvarig smärta. Och det är åtminstone en komplicerande faktor att hitta en lagom dos och ett upplägg som liksom funkar. Och utan att straffa sig att man ibland gör mycket men sen inte kan göra någonting. Det här vet vi är en svår del även om man vill röra på sig mycket. Och vi vet som sagt att många skattar sin hälsa som väldigt låg. Samtidigt så vet vi ju att vid smärta så är fysisk aktivitet och rörelse överlag väldigt viktigt. En mycket viktig komponent vid behandling. Men det är också inte bara viktigt för smärtan utan också för att vi behöver behålla god hälsa. Men också som smärtlindring och för att också mota andra negativa konsekvenser som smärta över tid kan föra med sig. Ni var inne lite på det också tidigare. Och inom svensk multimodal rehabilitering då är ju just fysisk aktivitet och olika träningsformer en väldigt självklar del. Att det ingår i alltid. Men som sagt, det här med att nå upp till, som ni kanske har hört, rekommenderade nivåer av fysisk aktivitet. Som Världshälsoorganisationen och Folkhälsomyndigheten. Det har ju alla kanske till mans lite svårt att göra. Men det är också en viktig aspekt när det gäller rehabilitering. Men bortsett från det så är det också så att av allt det som görs när det gäller träning i rehab, inte egentligen bara inom multimodal rehabilitering utan även om man går och tränar hos en fysioterapeut eller någon annan form så är det svårt att ha tillförlitliga och enkla metoder för att mäta och följa den delen som har med träning att göra. Ofta är det att man kanske skattar hur mycket man rör på sig eller man kanske har någon klocka, men just det här med hur det här skulle kunna tänkas hänga ihop, det har vi liksom inte så många bra, enkla, tillförlitliga metoder för att följa. Och då är en ytterligare faktor som ligger bakom den här projektidén, det är att det finns ju jättemycket modern teknik och objektiva mätmetoder som man skulle kunna inkorporera i den här rehabiliteringsformen och på så vis kunna följa det mycket mer objektivt. Ja, då ska jag visa en liten film. Ska vi se här. Det rullar på bra. Där. Den här filmen förklarar lite kort om EVIS. Och följa fysisk aktivitet som ett tillägg till MMR.
Idag deltar 7 MMR-team i studien och fler enheter behövs. EVI står för e-visualisering av fysisk aktivitet och smärta och är tänkt som en tillägg till befintlig multimodal rehabilitering för personer som lever med långvarig smärta. Även om fysisk aktivitet och träning idag är centrala delar i multimodal rehabilitering finns det idag inget objektivt sätt att mäta patientens fysiska aktivitetsnivå. Att hitta en individuell aktivitetsnivå kan av olika skäl vara svårt vid långvarig smärta, vilket är något som vi hoppas att EVIS kan bidra till att underlätta. Tanken med EVIS är att patienten får använda sig av en handledsburen aktivitetsmätare som registrerar antal steg per dag som ett mått på fysisk aktivitet och får svara på 3 frågor gällande sin smärtintensitet, påverkan av smärta på dagliga aktiviteter och eventuell läkemedelskonsumtion i en webbapplikation som heter Patreon. Informationen från aktivitetsmätaren och de dagliga skattningarna sammanställs sedan i Patreon och presenteras där med olika vyer över olika tidsintervall i relation till patientens individuella målsättning av fysisk aktivitetsnivå. EVIS innebär för patienten att bära en aktivitetsmätare och att registrera sina dagliga skattningar i Patreon. Som stöd för att komma ihåg att göra skattningarna kan hen få påminnelser via sms. Den samlade informationen i Patreon kan användas som ett underlag för att underlätta dialogen mellan patienten och vårdgivaren. Eftersom patienten även har tillgång till informationen utanför enheten ger detta möjlighet en ökad självförståelse, vilket kan fungera som stöd för att upprätthålla en hälsosam aktivitetsnivå även på egen hand. Då ska vi se. Så ska jag klicka här. Detta. Så. Ja, det var ett litet utdrag ur en film som några studenter på medieprogrammet vid Högskolan Dalarna har hjälpt oss sammanställa för att informera olika vårdenheter i Sverige om de är intresserade av att delta i vår studie som jag snart ska berätta mera om. Men som sagt, ja, vi undrar ju den här idén och det här som vi har utvecklat. Kan det vara så att den här en aktivitetsmätare som vi kopplar till en särskilt utformad webbapplikation där man också kan skatta sitt dagliga mående och läkemedelskonsumtion. Kan det vara så att det är till hjälp för att öka den fysiska hälsan för personer med långvarig smärta? Målet är ju såklart att vi hoppas att det ska visa sig vara ett bra arbetssätt som kan underlätta fysisk aktivitet och i förlängningen också fysisk hälsa hos personer med långvarig smärta. Men det är ju så här att man kan ha en utmärkt idé och vi vet nu och ni har fått se lite grann hur EVIS är uppbyggt. Men vi har ju skapat det från scratch kan man säga. Sätta ihop en befintlig teknik från en klocka som finns på marknaden men med en särskilt utformad webbapplikation. Och det är ju liksom inte bara att sätta igång och testa det här i forskning utan man behöver ju gå väldigt noggrant tillväga för att veta vad det är för någonting man får svar på. Så innan man kan ta reda på om det är så att den här EVIS faktiskt är till nytta så måste man säkerställa att alla delar fungerar så som vi tänker, att de är användbara, att de är enkla att använda. Så det uppstår väldigt många forskningsfrågor längs vägen som vi måste ta itu med först. Så innan vi kunde börja testa EVIS i en klinisk forskningsstudie. Ni känner säkert till att man brukar testa med 2 grupper och en får testa det nya och de andra får testa utan det nya och så jämför man. Innan man kan göra det så måste vi då säkerställa att alla delar är valida, tillförlitliga. Och det är därför som EVIS är ett väldigt stort projekt. Då ska vi se. Jag ska nämna då några forskningsfrågor som liksom dyker upp längs vägen innan man kan ta den stora studien. För det första, hur säker är mätningen i den här aktivitetsklockan som vi har köpt på marknaden? Ni har kanske någon liknande, de kan ju göra alla möjliga saker, mäta energiförbrukning och
steg och andra slags saker. Men är vi säkra på att den fungerar just så säkert som det behövs i en vetenskaplig studie? Och är vi säkra på att det också fungerar för personer med smärta som kanske har ett litet annat rörelsemönster? Det måste man ta reda på. Nästa sak är ju, hur ska den här särskilda då webbapplikationen, det som vi kan kalla det en app, men det heter ju webbapplikation. Men i alla fall, hur ska den se ut så att den är enkel och att den innehåller det som är relevant för brukarna? Det måste man också ta reda på. Och vad tycker de som ska använda den och hur funkar den i praktiken? Många flera saker. Vad är det för stöd man behöver för att liksom orka ägna sig åt den här typen av aktivitet över tid? Jag hoppas ni ser att det blir då många forskningsfrågor som dyker upp. Och det är därför som det behövs ett doktorandprojekt. Och det är då Veronica Sjöberg som är doktoranden som följer EVIS genom alla de här studierna. Jag ska ge lite exempel på den här utvecklingsprocessen och kvalitetssäkringen som vi har haft av EVIS i flera led innan man kan gå över till den riktiga kliniska prövningen. Det började egentligen redan, ska vi se, jag kan ta en sån här laser, med att vi träffades med företaget som skulle utveckla webbapplikationen. Det var dels några patientrepresentanter, det var forskare och det var företaget. Och vi satte oss ner och fick liksom rollspela runt om man nu skulle haft en webbapplikation. Hur skulle vi vilja att den fungerade? Vad vill man kunna göra när man har smärta och ska röra på sig? Redan där började vi med att inte bara få till en teknisk lösning, utan vad ska en sådan innehålla för att den ska kännas relevant? Och sen så jobbade företaget då vidare med att bygga en sådan. Sen var ju då nästa steg, det var att ta reda på den här aktivitetsmätaren. Hur pass säkra är resultatet från den här klockan? Och det jämförde man då genom att vara i en laboratoriemiljö med, jag kanske sett ibland man spänner fast liksom syrgasmätare och allting. Och så går man och så får man då två olika informationskällor. Så kunde man jämföra hur bra den här ganska enkla och liksom billiga klockan var på att mäta olika aspekter av fysisk aktivitet. Det finns ju ganska komplexa men också alltså mätare som ju är svåra att bära i vardagen. Och det skulle ju inte funka över tid. Så att då har man jämfört för att se hur pass bra funkar den här klockan på att samla säkra data. Och då visade sig att det mått vi hade tänkt använda från början, det var inte så tillförlitligt, så att vi fick liksom välja ett mått som vi var säkra på att den mäter bra, och det är då antal steg. Och det är därför vi har valt det som att det är det som vi för över till vår webbapplikation från klockan. Nästa steg, det var ju att ta reda på, okej, vi har tänkt hur EVIS, den ska ha en klocka som vi litar på och vi ska ha en app som vi tycker har de viktiga bitarna, att man ska kunna skatta sin smärta till exempel varje dag. Men är vi rätt ute? Är vi på rätt spår? Är det någonting vi har glömt? Eller har vi gjort det tillräckligt tydligt? Det här behövde vi ju också kvalitetssäkra. Och det var då i den här valideringsstudien där vi validerade den tänkta interventionen EVIS. Nästa steg, det var att vi behövde ju kanske, kan inte bara skicka ut en behandling i klinik och säga varsågoda, utan vi behöver ju kanske testa, ska inte kalla det torrsim, men testa i lite mindre skala i en klinisk miljö för att se vad det är för saker vi inte har tänkt på. Det måste vi också ta reda på innan och förbereda så att innan vi gör den här slutliga kliniska prövningen, att vi liksom är säkra på att det här kommer att funka när vi går ut i klinik. Och det är de här två studierna som är då de studierna som ingick i min forskartjänst och som också hör till då
innehållsvaliditet och genomförbarhetsstudien. Och det är dem jag ska berätta lite mera om. Ja, så projektet heter då en validerings- och genomförbarhetsstudie. Det är de två små rutorna jag visade. Och där har vi använt oss av en arbetsmetod som jag tycker har varit väldigt lämplig för de forskningsfrågor vi har haft. Nämligen att vi har använt oss av så kallade ämnesexperter. Och ämnesexperter, det är personer som antingen genom sin profession eller genom andra erfarenheter, egna erfarenheter, kan bidra med en unik förståelse av det som vi vill veta mera om. Det vill säga, liksom, brukarna kan man ju säga att det här är. Och i de här två studierna totalt så hade vi 22 ämnesexperter. Och det var patientrepresentanter. Bland annat har vi fått hjälp av er förening att rekrytera ämnesexperter. Vi hade också vårdgivare som jobbar inom multimodal rehabilitering. Och forskare som håller på med e-hälsa. Eller annan typ av kunskap runt hur man bäst lägger upp en sån här typ av intervention och studie kan man säga. Ja, vi rekryterade ju då våra experter på brett från olika håll och fick till, som man anser vara väldigt viktigt, en bra blandning av experter som kan bidra med olika infallsvinklar och idéer. Så då har man en grupp som är då expertgruppen. Sen har man i den här metoden också en konsensusgrupp. Och det är ju då vi forskare tillsammans med företaget som utvecklar Patreon då, webbapplikationen. Och sen hade vi också med en mycket värdefull kompetens i Torbjörn Svenberg som är lektor i bildproduktion som hjälpte oss att liksom utforma, men hur ska det se ut då i den här webbapplikationen? Hur läser man enklast liksom figurerna och vad är det för färger man ska använda så att man inte använder färger som signalerar någonting som vi inte är medvetna om. Så att det är stor hjälp i den här då lilla gruppen och jag ska strax visa hur vi gick tillväga. Men vi hade då en intention att utvärdera och under tiden förbättra EVIS validitet och genomförbarhet innan vi ska pröva den. Och det här gjorde vi i två steg. Det var de här två rutorna jag visade. Om vi då tar den här första delstudien. Då hade vi vår expertgrupp, det är de som är här. Ett gäng som fick svara på en enkät. Och det var tur att vi hade tänkt så, för att det var precis också när pandemin bröt ut, så det hade ju inte funkat om vi skulle ha gjort det på plats, utan det här gick bra att genomföra trots pandemin eftersom det var en digital enkät. Och då skickade vi en beskrivning av så här tänker vi göra, så fick expertgruppen tycka till om det. Och sen så läste vi vad expertgruppen hade tyckt och så försökte vi förbättra. Och när vi hade gjort det, då skickade vi ut det igen. Och så fick de tycka till igen. Skickade ner liksom info till oss i konsensusgruppen. Och så gjorde vi förbättringar igen och skickade ut. Och så höll vi på så 3 gånger. Det var det här första steget. Och i det här steget så deltog 10 experter, patienter, vårdgivare och forskare i de här 3 skattningsrundorna. Och de fick utvärdera relevans på det vi föreslog, om det var enkelt och om de tyckte att det verkade säkert på en 4-gradig skala i den här enkäten jag ska visa strax. Och här vill man ju helst att nå så höga värden som helst, att man tycker att ja, men det här är relevant, men man kunde också välja att det var då inte relevant. Den andra studien om den kliniska genomförbarheten, den gjorde vi då i den verkliga kliniska miljön ute på några MMR-enheter i Sverige där några fysioterapeuter testade tillsammans med några patienter att
att använda EVIS och att också utvärdera och fylla i enkäter längs med vägen. Och så då hade vi 10 totalt, 3 fysioterapeuter och övriga var deltagande patienter. Så här kunde då våra frågor vara i det här steg 1. Att vi beskrev de här inslagen som vi har i EVIS. Att vi tänker att man ska använda en klocka dagligen och att data därifrån förs över till webbapplikationen. Och vi har tänkt att webbapplikationen ska ha skattning av smärta. Vi har tänkt att man ska kunna skriva in vilka läkemedel man tar och så vidare. Och då fick man tycka till om varje sådan sak. Så här, jag tycker det är mycket relevant, ända ner till inte alls relevant. Det här hör inte hemma, det verkar inte stämma i den här världen så att säga. Vad ska ni ha det till? Eller det verkar relevant men det är alldeles för krångligt att förstå. Och utifrån de här skattningarna då så fick vi liksom information. Men det räcker ju inte att bara få så att säga höga eller låga poäng. Man vill ju veta i så fall vad det är som är bra eller framförallt vad det är som inte är bra och behöver förbättras. Och därför kunde man också då kommentera det man hade skattat. Så skattade man lägre var det ju mycket värdefullt att veta varför. Och det här var väldigt, väldigt roligt för att vi fick så mycket kommentarer. Alltså, jag kommer inte ihåg om jag har skrivit upp hur många, men alltså jag tror vi hade i den första rundan 260 kanske kommentarer. Och jag har gjort liknande forskning i andra miljöer, inte med patientgrupper och så. Och då var det ju bara enstaviga kommentarer. Och det här var sån överväldigande input som vi fick. Som verkligen hjälpte oss att förstå, okej, det är det här som vi behöver jobba vidare med. Och hur blir det då när man har fyllt i, man kan räkna olika, lite statistik på det här kan man säga. Och då blir det ju för varje fråga en viss typ av skattning som man då från skattning första gången, andra gången och sista gången. Då vill man helst se att värdena så att säga ökar över tid. Och när de har ökat och är tillräckligt höga, då kan man känna sig så att säga nöjd med att nu har vi nått innehållsvaliditet. Ja, här hade jag skrivit upp hur många kommentarer, men den här validiteten ökade då under processens gång och det är ett gott tecken för att det betydde att vi kunde ta till oss informationen vi fick från våra experter och vi kunde anpassa till det bättre. Och våra slutliga värden låg väldigt högt. De låg nära 1, någonstans mellan 0,88 och 1. Och det är som typ 100% relevans, enkelt och säkert. Och som sagt, jag har 266 kommentarer var det i den första vändan. Och i den sista enkätomgången, då var det bara 59. Och det kunde man ju tolka som att nu var det mesta sagt och det fanns inte så mycket mer som behövde justeras. Det här var en jätterolig och viktig bit i studien. Och utan den, då hade EVIS inte alls sett ut som den gör idag. För vi fick göra ganska mycket justeringar. Inte bara, även om vi hade höga skattningar, men för att vi fick så mycket bra tips. Så kände man att det här måste vi göra oavsett om vi har bra liksom, poäng eller inte. Det här var vettigt. Så det blev ganska mycket revideringar till det bättre. I steg 2 då skulle vi ju testa det här nu då i klinik. Då frågade vi olika multimodala rehabteam om någon kunde tänka sig någon fysioterapeut att testa. 3 olika enheter i Sverige valde att gå med. Och i sin tur så frågade ju de då patienter som ingick i deras rehab om patienterna ville testa. Och så fick vi lite napp och då fick de låna en klocka och de fick logga in i den här webbapplikationen och så fick de en genomgång av sin fysioterapeut
Och så hjälptes de åt att sätta ett mål för fysisk aktivitet. Och sen så fick de testa i ungefär 2 till 3 veckor. Och när de var klara, då fick de också fylla i en sån här enkät på om det var enkelt, om det var, kändes relevant, om det var säkert. Men dessutom frågor mer om själva användningen i praktiken. Om de hade sett på något problem, om vad de hade behövt för stöttning, om det var lätt att förstå instruktionerna på vår hemsida och så vidare. Och dessutom, om det var några tekniska problem, då tog vi också info från vår support. Liksom, vad har vi fått lösa för problem längs med vägen? Så att vi kunde fixa till sådana svaga punkter innan vi skulle gå vidare. Ja, och när vi då hade genomfört båda de här stegen, då tyckte vi att den här interventionen, den verkar vara trovärdig, kvalitetssäkrad och genomförbar. Några saker kände vi att vi behövde veta lite mer om, och det gällde läkemedelslistan. Vi hade inte riktigt bestämt hur detaljerad den skulle vara. Och då gjorde vi extra intervjuer, och dessutom följde vi upp med fysioterapeuterna. Vad var det för stöd de behövde för att det inte skulle bli som ett extra övermäktigt steg i deras liksom vanliga rehabilitering. De hade ju sin vanliga verksamhet också. Ja, i alla fall så är vi då, var vi framme vid att vi kände att EVIS är valid. Den är genomförbar och den är användbar. Och det förstod vi också av de här kommentarerna vi fick av dem som hade testat, att de var nog överlag nöjda med att det här skulle kunna vara något som är värt att testa. Och då tyckte vi att nu var vi redo för att göra den kliniska prövningen av EVIS. Vill man läsa mera om de här 2 studierna så har vi ju då massa hemsidor, och bland annat så kan man läsa om den på den här sidan som jag visar, och vi har också en liten film där vi har blivit intervjuade om de här studierna. Vi har också nu fått de här resultaten publicerade i en vetenskaplig tidskrift där vi beskriver hela tillvägagångssättet och mycket mer i detalj våra resultat. Sen har ju Astrid också berättat om den här studien i er tidskrift, och även där kan man läsa om den. Vår doktorand Veronica har också varit på en vetenskaplig konferens i Dublin och berättat om EVIS och de här studierna. Så att vi försöker sprida, kan man säga också, hur vi har gått tillväga och de här noggranna stegen inför vår studie som vi nu har satt igång. Vi har ju kvar vår stora forskningsfråga. Kan den här aktivitetsmätaren vara till hjälp? Ja, och är den till hjälp på kort sikt och på lång sikt? Och hur ser det ut? Men vi känner att vi har bockat av flera andra forskningsfrågor längs med vägen. Och då tänkte jag visa lite nu om den här kliniska prövningen som vi har satt igång, där vi rekryterar 400 deltagande patienter. Ja, ska vi se inte så. Patienterna tilldelas slumpvis plats i en patient. Ja, nu ska vi se. Nu händer något. Där. Grupp eller en kontrollgrupp. Behandlingsgruppen genomför enhetens MMR-behandling med tillägg av EVIS. Det genomför alltså både dagliga skattningar i Patreon och bär aktivitetsmätaren. Kontrollgruppen genomför enhetens MMR-behandling och genomför de dagliga skattningarna i Patreon utan att bära aktivitetsmätaren och att utan ha tillgång till informationen i Patreon. På så sätt kan vi jämföra resultatet av att genomgå MMR med och utan EVIS. Då ska vi se där. Ska jag trycka lite på den här. Utan att till. Så.
Ja, så var står vi då idag? Vi har satt igång den här randomiserade kontrollerade studien och kommer att följa de här personerna över ganska lång tid och sen följa upp också ett halvår efter att de har slutat och ett år efter. Så då är ju frågan, vad vet vi om den studien idag? Ja, vi vet väl lite i alla fall. Även om man som sagt behöver få in 400 personer för att med statistiskt säkerställda resultat kunna säga någonting om EVIS effekt. Men under tiden, vi har förresten idag 112 inkluderade, så vi har en bit kvar. Kanske är vi klara om ett år ungefär, ett och ett halvt år räknar vi med att det kan ta att få med så många deltagare. Under tiden så kan man göra så att man utvärderar några av deltagarna i studien. För att få dels lite förhandsresultat, hur verkar det? Verkar de fylla i till exempel varje dag sin skattning? Och är det lika mellan kontrollgruppen som behandlingsgruppen? Så man utvärderar olika aspekter av genomförbarheten och genomförandet i praktiken från de här första deltagarna. Och man kan också testa så att säga att de statistiska antaganden som man tänker använda sig av, att de kommer att fungera på ett bra sätt. Så den här pilotstudien är just nu på gång att sammanställas till ett manus och det är inte publicerat än, så att jag kan ju inte säga så mycket och får inte säga allt för mycket, men jag kan säga att vi är nog väldigt positivt överraskade för att det ser lovande ut. Några saker som vi tycker ser väldigt lovande ut, det är ju att även de som inte har klocka och inte ser sina grafer ändå är väldigt troget så att säga deltar i studien. Det kan annars vara svårt i en kontrollgrupp att behålla engagemanget, men vi känner att våra deltagare är mycket måna om att bidra till de här forskningsresultaten. Och också att det verkar vara väldigt positivt mottaget med den här studien. Ja, men det är ju också så här, så vi har några preliminära resultat och jag tror att när det här har granskats vetenskapligt och publicerat, det kanske blir närmsta halvåret, då kommer vi att ha resultat från pilotstudien. Men vi får vänta lite till på den här kliniska prövningens totala resultat. Men under tiden så väcks ju nya frågor såklart, för så är det med forskning. Och vi har precis, eller för någon månad sedan, fått veta att Personskadeförbundet RTP än en gång har ställt sig bakom att stötta vår forskning. Och nu så ska bland annat vår doktorand, när hon är färdig, gå in och intervjua personer som har deltagit, användarna, och höra om deras uppfattning av EVIS. Så att man får lite mera historien bakom, inte bara massa värden, utan få veta vad är det som är viktigt i den här behandlingen. Hur kan den vara till hjälp för fysisk aktivitet och utifrån en hållbar nivå? Det ska bli väldigt spännande att få veta mera om. Så det är i pipeline. En annan sak som är i pipeline är att vi söker mera pengar för att kunna gå djup i att titta på hur läkemedelskonsumtionen varierar kopplat till fysisk aktivitet. Eftersom den datan då matas in i webbapplikationen, så är vi mycket nyfikna på att se om det händer någonting på läkemedelsfronten. Och särskilt när det gäller de här svåra läkemedlen som opioider till exempel, så vill vi verkligen få gräva lite i det. Så vi har sökt pengar. Vi får se om vi kan få det framöver. Men till dess så vill vi, Linda, Veronica och jag, till att börja med, den lilla kärngruppen, tacka
Personskadeförbundet RTP så innerligt varmt för bidraget till våra två studier. Och jag vill också tacka er alla för er uppmärksamhet den här stunden. Tack så mycket för mig.